They can fly very close to me. I can tape it on this Cameranus. Cameranus. Same, same as last time. Skulle vi kunna gummisbordet? Limma. Tejp. Spänt lim. Ska du filma när vi startar bara? Ja, det kan vi göra först. Propeller. Jaha, han lossnade helt. I see myself. Whoa. I can see my house from here. Oh man, that can make me say it. Ska göra det närmare? Ja, då tar vi ännu mer för motion hemma och bara dregla. Är du med? Ja. Den är snabb. Ja, jag sa det på filmen att den är riktigt snabb. Bra fart i den. Ja. Ha ha ha.